skatten, general Velasco. Kom nu, hon reser min förmögenhet i guld. Du hade rätt, Zorro. General Velasco är i farten igen. Du ska få något att tänka på. Kvar, general. Stig inte upp. Vi stannar inte länge. Adios, señorita. Lycklig resa. Mannen är svart. Måste vara Zorro. Bandit. En bandit? Han tog ju inte vårt guld. Men det sa så att... Vi har fått höra många ting om Los Angeles. Jag har kommit för att se efter själv. Det är farligt. Om folk visste att ni var... Det vet de inte, Esteban. Låt oss fortsätta. Ja, dess kungliga höghet. Skatt, det är befängt. Jag betalar ingen sån skatt. Som ni vill, señorita Ruiz. Sergeant Gonzales eskorterar er resten av vägen till er cell. Jag är rädd, jag måste behålla pengarna som bevis. För bort dem. Jag vet inte, kanske en aning för... Maria, vad tycker du? Don Diego, kapten Ramon har gripit ännu en resenär. Mm-hmm, så synd, Miguel. Men det är dags för mitt bad. Du får ursäkta mig, Maria. Miguel, följ Maria ut. Sen tar du hand om dina vanliga plikter. Señorita, jag ber er. Nu får det vara nog. För min skull, tala om vem ni är. Nåväl, Esteban. Kapten Ramon, jag befaller er att frige oss. Och med vems rätt ger ni mig denna order? Kungen av Spanien. Jag är hans syster, Maria Isabel. Inte bara vacker, utan listig också. Jag är glad åt att ni är så underhållande. Ni får gott om tid att underhålla er själv här. Han tror inte på er. Vi får aldrig se Spanien igen. Vakten har fördubblats. Kan du hålla dem sysselsatta ett par minuter? Med nöje. Det
Vänta tills jag nått taket. Svärd, signor. Stoppa honom! Ni vinner, signores. Snällt av er att släppa in mig i ett högkvarter, kapten. Zorro! Kapten, inget oväsen. Först vill jag ha en reservuniform. En av mina uniformer? Ja, jag är rädd att sergeant Gonzales uniform är i största laget. Försök ingenting. Kapten! Gonzales! Soldaten här tar fångarna till Monterrey. Ja, kapten! Ni blinkar. Har ni fått någonting i ögat? De behöver utvilade hästar. Jag är inte rädd, signorita. Jag ska befria er. Men, varför? Hästarna, kapten! Ni två, sitt upp! Var det någonting mer, kapten? Larm! Stoppa honom! Det är Zorro! Följ mig, signorita! Thank you.
Vi tar hand om dem. Klart. När som helst. Tack för lånet, kapten! Ni är trygg hos Don Alejandro tills ni kan fortsätta resa. Men pengarna, kapten Ramon? Kanske ni menar de här. Återigen, stort tack, señor Zorro. Adios, señorita. Zorro har gjort mig till åtlöje för sista gången. Sergeant, kungör följande. Vi arresterar en bonde varje timme till Zorro överlämnar señorita Ruiz. Och guldet. Men hans enda tanke är att försöka befria fångarna. Exakt. Vi kallar in alla soldater från patrull. Zorro får sig en överraskning. Och Zorro räddade er, señorita Ruiz. Det sades att han var en bandit. Den stora banditen i Los Angeles bär soldatuniform. Hans namn är Ramon. Don Alejandro, kapten Ramon arresterar oskyldiga människor till Zorro överlämnar señoritan. Jag får ta mitt ansvar. Nej, ni stannar här. Jag ska resonera med Ramon. Åh, denna uppståndelse. Jag är utmattad. Du måste vila. Miguel, sadla min häst. Ge inte av. Ingen fara. Jag ska inte till stan. Du har glömt vilken natt det är, Esteban. Det är för tyst. En fälla. Fällor är inget nytt. Dessutom, om jag har rätt, får vi nog hjälp inom kort. Stäng porten! Vi måste vinna tid. Nu är ni allt fast, Zorro. Vi är visst det. Så jag kanske har nöjet att få en sista duell. Såvida ni inte är rädd förstås. Nöjet är helt mitt. Tillbaka! General Sanchez. Ers höghet. Jag var rädd att ni glömt vilken dag vi skulle komma och hämta er. Vi ska inte göra så, vän. Kom i land med några karar. Ja, ers höghet. Amigo. Fått nog, Zorro? Ja, kapten. Jag har fått nog. Vad säger ni nu, kapten? Jag säger, grip honom! Ah, vi möts igen, sergeant! Oh,
just när jag hade övertaget. Om vi bara kan hålla ut lite längre. Var snäll och öppna porten genast. Tyvärr, Don Alejandro. Mina order är att inte öppna porten för någon. Och jag ger er kontraorder. Jag är general Sanchez i kungens armé. Ja, sir. Omringad, Zorro. Halt! I spanske kungen Ferdinands namn. Och i hans systers namn. Maria Isabel. Va? Men hur visste ni det? Jag såg bokstaven F och kung Ferdinands gyllene vapen. Jag kunde ha stulit påsen. Inte med det sättet som ni uppför er på. Inuti påsen fann jag en karta med detaljer om er avresa till Spanien i natt. Och hur kunde ni veta att jag inte seglade utan kom tillbaka för att hjälpa er? Det var en chans jag tog. Ni förbryllar mig, Zorro. Mig också. Kapten Ramon, ni ska befria fångarna genast. Zorro och hans vän ska också gå fria. Ja. Ers höghet. Jag har sett mycket på min resa. Men jag skulle inte kunnat återvända till Madrid och berättat om det inte vore för er, Zorro. Det ser ut som vi står i skuld till varandra i köket. Adios och lycklig resa! Adios, Zorro. Käre kung Ferdinand, om det lilla missförståndet med er syster. Det duger inte heller. Vad är det? Ni ville något, kapten? Diego, jag måste skriva en ursäkt till kungen. Ja, den olyckliga affären med hans syster. Jag hoppades med er utbildning ni skulle kunna hjälpa mig att få det bättre. Jag förstår. Klar, sergeant. Ers majestät, förlåt min stupiditet och okunnighet i denna sak. Jag visade dåligt omdöme och uppträdde som en bondtölp. Hoppas ni ursäktar mina dumheter och dåliga uppförande. I framtiden ska jag vara mindre girig. Och jag ska försöka inte agera som en imbecil. Till lite mer visso. Du är den bästa fäktaren i hela Spanien. Hela världen. Och nästan lika bra som Zorro. Bättre. Spara ditt svärd åt den där banditen Zorro. Död åt Zorro! Död åt Zorro!
Maria. Nu är det nog ute med mig. Det är bara lite feber, señorita. Bara lite feber? Jag tittar in igen senare. De ska flytta Luis och Fernando till fängelseön i skymningen idag. Vi ska vara där. Achoo! Zorro! Vad vi gör? Jag ser, men Zorro är mindre skicklig än jag trodde. Men jag vill ha honom demaskerad. Jag måste veta vem han är. Och ska det gå, måste du först bli brottslingens vän. Hans majestät styresman, generalguvernören, avhyses ni härifrån för att ni inte har betalat skatt. Men vi har betalat. Det är andra skatter. Olagliga skatter. Zorro! De här människorna är fattiga och oskyldiga. Ja, till attack! Tackar vi dig för din hjälp. Jag är Mario, nöjet är mitt. Vi möts igen när du behöver min hjälp. Adios. Jag vet inte vad jag ska tro, amigo. Jag vet faktiskt inte. Maria, du är väl försiktig nu? Ah, Diego. Santa Barbara är bara en dagsresa härifrån. Stå nu inte här och bli kall. Adios, Maria, och lycklig resa. Det är väl ingen fara, sergeant? Det tror jag inte. Fast Velascos banditer har överfallit vagnar på vägen nu igen. Men man vet aldrig. Tack sergeant för era lugnande ord. Ursäkta mig nu, jag är lite svag.
Det kan vara en fälla. Ni fyra stoppar Zorro. Vi tar fram dem. Vagnen, Zorro. Den hejdar jag, amigos. Till er tjänst, señorita. Är hon skadad? Nej, bara uppskakad. Säg ingenting. Vakteron följer er hem, kära. Kör henne hem. Jag måste tacka er igen, senor. Det var mig ett stort nöje. Adios. Mycket märkligt. Denne Mario tycks veta allt vad Ramon gör. Jag undrar... Du skulle sett honom, Diego, i hans vackra vita kostym. Så magnifik. Ja. Så nu finns det två maskerade män i ditt liv, Maria. Nå, vem ska segra? Ja, Diego. Det är någonting som får mig att misstro denne Mario. Kapten Ramon litar på honom, tror jag. Gör han? Si. Han sa till Mario att imorgon tar vi guldet Zorro stulit och gömt hos bönderna i Anacapa Canyon. Zorros guld, aha. I en canyon? Sök igenom husen. Hitta Zorros guld. Framåt, Tempest! Zorro. Han kommer lagom. Det är Zorro. Stå fast och slåss. Till er tjänst. Det återstår att se din vän. Tackar, sergeant. Gracias. Thank you.
Snart är ni min fånge. Aldrig. Säg inget förhastat. Jag ber, det är allt jag har. Det är allt ni hade. Nu är det mitt. Vad är detta? Ingenting, bara en sjuk gubbe. Du sa du vill ha Zorro, inte en gammal mans skuld. Stoppa nu dina män. Och jag som hade så trevligt. Guldet, Ramon, återlämna det. Åh, du. Så klart. Nog nu. Tillbaka till hästarna. Gracias, señor. Gracias. Jag vet om ert möte med Ramon. En vis man känner sina fiender. Riktigt. Jag förstår att Ramon är en skunk. Den som samarbetar med skunkar sticker också. Jag finner dig din styrka, Zorro. Och ditt syfte. Mitt syfte är min styrka. Er fiende är Ramon, inte jag. Så ni är inte Ramons kumpan? Jag medger att Ramon sedde efter mig. Men för att demaskera en bandit. Inte en vän till folket. Ni inser väl att jag blir lurad. Det här är exakt vad Ramon vill. Är det här också ett av Ramons trick? Ingen av oss kan vinna striden. Bara Ramon. Jag svär vid min heder att jag är på er sida. Han har en fälla ordnad åt er vid klipporna. Han har fångar som han planerar att sända till fängelsön. Och tillsammans ska vi rida in i den fällan? Nej, tillsammans ska vi lura honom. Det är viktigt att klä ut soldaterna till fångar. Si. Något sa mig att vår Mario inte var att lita på. Så därför är våra fångar beväpnade. De kommer att få sig en verklig överraskning. När jag ger signal så drar ni fångar era svärd. Förstått? De är på väg. Soldater, attack! Nu, Mario, du ska ta Zorro. Nej, Ramon. Jag är inte med på din plan. Vi ska befria fångarna. Befria dem! Ni får dem! Nu! Ett lumpet trick, Zorro. Vad gör det nu? Vi ska slåss tillsammans! Ni tog inte bra tag i Mario. Gracias. Förrädaren! Mitt svärd töl! Amigo!
skulle glädja mig om du stannade hos oss, Mario. Gracias, amigo. En av det jag har lärt mig av dig. Förstår jag att det finns mycket att göra hemma i Spanien. Adios, amigo. Vaya con Dios. Han Mario var bara bortkastade pengar. Vi kunde ha förlorat mot Zorro på egen hand. Mm. Han var så stilig man. Stiligare än Zorro? Ja, Diego. Zorros märke. Zorro. Som Don Diego låtsas jag vara rädd. Men förklädd i min mask rider jag ut i natten med mitt svärd i rättvisans tjänst. För jag är Zorro. Hjälp, senor! Skurkar, banditer! Alto! Stanna vagnen! Tänker ni slåss, senor? Jag är en caballero. En senor? Vi är tre och ni är ensam. Don Alejandro! Han har rätt! Ingen fara med mig. Det blir värre för de här lössen. Gratulerar, senor. Ni var skicklig. Och nu, era värdesaker. Klockan, senor. Det är rent guld. Den har tillhört vår familj i generationer, liksom ringarna. Då är de väl värdefulla. Det är Zorro! Kom an oss! Don Alejandro, är ni skadad? Nej, men de tog mina värdesaker. Efter dem! General, rakt fram bland klipporna. Blås till attack! Soldater, sitta upp. De vill säkert fånga oss allihop. Alla helst dig, Zorro. Vet du vad? Han har nog rätt. Titta! En uniform. Ja. Och från kungens armé. Vi sticker härifrån.
Gonzales. Kommer, kapten! Fet knopp. Spänn bältet. Det är ju spänt! Generalen kommer ända från Spanien. Hitskickad av kungen för att göra det som vi inte har lyckats klara av. Fånga Zorro. Just precis. Givakt! Kapten, general Talamantes, är han så grym som det sägs? Grym? Värre. Han lämnar ett spår av terror överallt. Tygla åsnan in. Någon, hjälp mig upp! Låt mig hjälpa er, general. Låt bli dem där! Jag är löjtnant Perez, generalens adjutant. Och ingen, hör ni det? Ingen rör mina ägodelar. Bara jag och löjtnanten. Förstått? Naturligtvis, general. Han försökte bara vara till... Tystnad! Men förbefälet här. Jag, kapten Ramon, jag är... Ni! Då förstår jag att Zorro gör som han vill. Vad ni behöver är disciplin, härdning och stridsträning! Och ni börjar nu. Har ni förstått? Till Zorro är fångad får ni undvara de fina rummen och sova med männen. Det här är ditt fel. Mitt, kapten! Men hur ofta har du låtit Zorro rinna genom dina fingrar, va? Ni får halva matransoner. Och varje morgon gör ni 50 varv runt ägorna med full stridsutrustning. Är vi snart färdiga, kapten? Ja, jag har bara 47 varv kvar. Och till sist, kapten, ska ni ansvara för en utbyggnad av fängelset. Men varför det, general? För de som inte betalar sin skatt. Allihop har betalt sin skatt. Inte min skatt. Löjtnant? Kom inte tillbaks och tom ett. Av marsch! Det var allt, kapten. Sätt igång. Löjtnant, kom in till mig. Efter jag tagit en toppliver och lite mat. Vet ni vad, kapten? Vadå? Zorro, han kommer inte att gilla det här. Vet du vad, sergeant? Jag bryr mig överhuvudtaget inte. Avdelning, halt! Varje hus, varje dörr, öppna i general Talamantes namn. Vad vill ni? Ni har inte betalat generalens skatt. Ni är under arrest. Jag protesterar. Jag har inga pengar. Då tar vi ditt hus och säljer det. Zorro! Zorro! Avsittning. Dra svärd. Vi är på officiellt uppdrag i kungens namn. Vad skoj! Vi är också på officiellt uppdrag. Och i folkets namn.
Jag tror att jag börjar bli lite arg. Jag var på väg att säga detsamma, ja. Amigos, ta er loss. Vill du ha ett råd, va? Spring. Göm er i bergen tills Los Angeles åter är fritt. Vamanos! De La Vegas familjesköld, ett gammalt spanskt namn. Vad jag vet har De La Vegas en underbar hacienda här i Los Angeles. Jaså? När vi är färdiga, Perez, ska vi vara rikast av alla. Ett ovärderligt ur. Ringar, juveler från de rika och skatt från de fattiga. En perfekt plan. Och allt i kungens namn. Soldaterna återvänder. Låt oss se vad de har med sig åt oss. Underbar hacienda, sa ni. Jag tror jag börjar bli trött på de här mörka rummen. Zorro! Befriade dem och ni lät honom gå! Han var ju fler än oss. Va? Till häst! Ni letar upp honom! Jag varnar er. Kom inte hit utan honom. Iväg! Jag blir trött på det här. Och den här platsen tär på mig. Ska ni resa iväg, herr general? Nej. Inte förrän skatterna kommit in och Zorro tagit som hand och det kan... Ljudröja. Haciendan ni nämnde... Ni fixar oss hem till Don Alejandro de la Vega. Genast. Men i vilket syfte? Jag tänker bo där. Jag protesterar. Det är vårt hem. Ni kan inte... Som min son sa, välkommen som vår gäst, general. Men att vi flyttar, omöjligt. Säg mig, kapten. Har Alejandro betalat den nya skatten? Skatten? Jaså, det har han inte. Arrestera honom. I cellen med de andra. Nej, ni kan inte. Jag kan. Och jag ska. Ta bort honom. Kungen ska få veta detta. Och han... Och ni. Ni ska... Vad stirrar ni på? En sån vacker klocka. Jag tackar. Jag fick den av kungen själv. Så snällt. Ja. Försvinn inom en timme. En order. Om ni insisterar, general. Tillbaka till fortet. Jag ska hämta mina saker. Klockan var en gåva utav kungen. Till min farfar. En skurk, klädd i en soldats uniform. Exakt. Vi möts. Kompadre. Till fortet. Men först ett stopp vid klostret.
Vem är det? Zorro. Jag behöver en tjänst av en trogen vän. Säg bara vad du vill. Halt! Vad är ni för ena? Vi ska sköta om fångarna. Vad står på där nere? Vilka är de? Munkar ifrån klostret, general. För att sköta fångarna. Ja, ja. Lägg mina tillhörigheter i vagnen. Var försiktiga. Naturligtvis, general. Gonzales, försiktigt. Oops! Ni är inte från klostret. Zorro. Shh. Ta er ut. Hjälp de andra. Hallå där, vad håller du på med? Zorro! Till er tjänst, general Talamantes. Eller ska jag säga, vad ni är, en tjuv. Hur vågar du? Sadelväskorna, kompadre. Se hur stinna de är. Nej! Men kapten, det är Zorro. Jag vet, men vem är att föredra? Han eller generalen? Va? Slåss för friheten! Viva Zorro! Viva Zorro! Sluta! Sluta slåss! Det är en order! Zorro! Jag anses vara den bästa fäktaren i kungens armé. Och jag utmanar dig. Du och jag. Tänk att jag antar med glädje. General Talamantes, tack vare Zorro kan ni arresteras i kungens namn, i guvernörens, mitt eget och även folkets. Viva Zorro! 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 Arrestera honom! Var är han? Fånga honom! Adjö, kapten. Det var nog för i natt. Säg mig, Don Diego, hur mår er far? Åh, sergeant. När hans värdesaker kommit åter är han bara glad. Vilken general! Råna folk i kungens namn! Ha! Men ni skulle ha varit där. Kapten Ramon och jag slogs som aldrig förut. Fast förstås, det var Zorro som... Åh, sergeant. Vi kan väl lämna Zorro utanför. Det var ju trots allt ni. Gonzales! Båten till Spanien avgår snart. Hjälp mig med fångarna! Se, kapten! Ni ser. Han klarar sig inte utan mig. Adios, caballeros! Nå, så slutar en rutten tyrann. Ja, nu återstår endast kapten Ramon. Hahaha.
Ibland kan det här repet vara bättre än ett svärd. På spanska blir rep reata och bestämd form ett. Repet blir lariata. I Amerika har lariata blivit Larry. Adios, amigos! Guvernören struntar i hur vi har det. Allt han vill ha det är skatt, skatt, skatt. Jag har inte råd med skor till min son. Jag... Soldater! Spring! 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 Omringa dem! Fånga ledaren! Alltså, ni talar illa om guvernören, va? Skatterna är för höga, va? Från och med nu blir skatten dubbel. Det är orättvist, det har vi inte råd. Det är orättvist. Skicka den här mannen till straffkolonin på Santa Catalina så att de lär sig. Kör fram vagnen. Pappa, Miguel, de för bort min pappa. Låt detta bli en läxa för alla som talar illa om vår älskade guvernör. Jag försäkrar att straffkolonin är bra mycket värre än ett litet jordskalv. Bravo! Så! Där är hon, kompadre. Också Juan, pojkens far. Snart finns inga dugliga män att ta hand om familjer och ägor. Nej, de är ju alla vid straffkolonin. Det får bli ett slut på det här. Sätt fart! Aui! Kapten! Det är Zorro! Stanna vid vagnen! Efter honom! Var tog han vägen då? Där! Zorro blir ingen match för kapten. Ramon! Gracias, señor! Stanna, håll! Zorro! Och nu, gentlemen... Los Angeles. Fortare! Han kommer undan! Var tog han vägen då? Var det någon som såg honom? Kapten Ramon, vad är det som står på mitt i natten?
Förlåt oss, Don Diego, men vi letar efter Zorro. Han måste vara här någonstans. Hä? Jag törs inte sova i natt. Snälla, ta honom. Oroa er inte, Don Diego. Vi ska ta honom. Åh, ingen går säker. Knappt soldaterna. Imorgon får ni njuta av färden till Catalina. Väl där får ni nöjet att jobba i stenhuggeriet och hjälpa till att bygga ett magnifikt palats åt vår guvernör. Mitt sommarresidens kommer att bli så vackert. Om det nu blir färdigt. Varför seglar de inte? Imorgon bitti med tidvattnet. När jag har tagit flera fångar. I natt. Vi behöver mer vatten. Jag hämtar. Båten seglar imorgon och kapten Ramon han jagar fler fångar i natt. Bra. Han ska få två till som han inte räknat med. Från säker källa, kapten. En av de fångar som rymde har setts inne i San Fernando. Mot San Fernando! Min sombrero, compadre. Tror du att den är stor nog, va? Det märker vi när vi är i San Fernando. Iväg! Våra compadres får slita hårt i lägret och vi kan ingenting göra. Du igen, va? Den här gången blir det straffkolonin för allihop. Ut med dem. Ut med er. Släpp männen fria. Zorro! Och utan sin häst, efter honom! Nu är han fast. Herrot, han är borta någonstans. Se till att hitta honom! Han kommer undan. Vi skrämde iväg honom. Ja, jag visste det. Zorro är en fegis. Ni där. Såg ni Zorro rida förbi? Si, kapten. Vi såg honom. Och sa ingenting till oss. Men det var Zorro. Han var... Tyst. Det är så enkelt. Ni hjälpte honom att fly och för det blir det straffkolonin. Uppfattat. Båten är ju bara halvfull med fångar. Varför? Skeppet måste avgå, i excellens, för att sergeant Gonzales ska hinna tillbaka i tid med hörnstenen till ert palats.
Ah, invigningsceremonin. Den här sjöluften. Den gör mig så trött. Jag tror jag tar mig en lur. Håll ögonen öppna. Nu. Sergeant, vi är framme nu. En händelselös resa. Vi går strax i land. Upp och hoppa. Verktygen ni behöver finns i skjulet där. Jag behöver 3 frivilliga. Rädda för lite jobb, eller? Nåväl, hämta verktygen. Fort. Ta fram verktygen. Er tid här kommer att bli lång. Det blir hårt jobb. Verktygen är här. Ni tar varsitt och... Vänta! 3 gick in. Bara 2 kom ut. Zorro! Men hur... Till er tjänst, sergeant. Compadres, befria er! Stoppa honom! Ta honom! Ta dem! Gör någonting! Och nu, sergeant, ska du leverera hörnstenen till guvernörens palats. Ska jag? Alla man ombord! Sergeant, jag måste få gratulera er. Det var väl inget, ers excellens. Låt en fråga om... Vad sa ni, sergeant? Sa jag något? Gracias, ers excellens. Och vad anser mina ärade gäster? Don Alejandro, Don Pablo. Med tanke på skattepengarna och slavarbetet, ers excellens, så är folket säkert glada. Och imponerade, som jag, ers excellens. Och förstås, skatterna ska väl användas till någonting? Ja, förstås. Någonting.
Och var är din son, Don Diego? Jag vet inte. Han kan ha försovit sig, kanske. På tal om skatter. Vår kapten är tillbaka från sin lilla insamling. Och det var en lyckad insamling. Uppförandet av detta magnifika residens är tryggat, ers excellens. Det blir pengar över. Att ge tillbaka till folket. Zorro! Hur vågar han? Gonzales! Ta honom! Hörde du? Du där! Anfall! Anfall! Du är inte en av mina soldater. Korrekt, kapten. Kanske är det lika bra att ni ger oss pengarna, sir. Aldrig! Fånga dem! Amigos, ta era pengar. Zorro, du ska få betala för det här. Tvärtom, ers excellens. Ni har redan betalat. Och nu ska vi sätta hörnstenen. Ja, det var det. Terremoto! Gurgel! Häråt, i det fria. Zorro, rädda mig snälla. Jag lovar vad du vill. Ja, stäng straffkolonin. Inga fångar mer. Någonstans. Jag visste, har du mitt ord på. Seniors, hörde ni hans excellens? Ja, vi hörde! Ja. Amigo, eskortera de här två i säkerhet. Jag letar vidare. Är ni säkra? Jag måste tillbaks. Diego! Tack och lov. Vad hände? Jag kom just på andra sidan. Vilken upplevelse. Guvernör, det är så tråkigt. Ett palats är ju förstört. Señor, såg ni Zorro? Zorro? Han? Och så han också. Mår du bra nu, Diego? Ja, jag tror det. Vila kanske. En tupplur. Bra. Nåväl, buenos tardes. Många spanska ord har spridits till Amerika. Som
det här är en poncho. Det betyder stor rock eller överrock. Den bär man under regntiden. Adios, amigos! Som Don Diego låtsas jag vara rädd. Men med mask som förklädnad så rider jag ut i natten och höjer min värja i rättvisans namn. För jag är Zorro! Guvernören har högljudda fester. Aha, så högljudda att ingen hör oss när vi tar tillbaka skatterna. Titta, där är Maria. Ah, jag kanske skulle säga hej. Guvernören, han just före dig. Någon annan gång då? Så långt ögat når Kalifornien som jag styr över. Nej, guvernör. Som jag styr över. Jag ska bli den nya generalguvernören. Vad ska vi göra med flickan, general Belasco? Vi tar med henne också, Luku. Och kalla mig inte general Belasco. Från och med nu är det generalguvernör. Som jag gillar. Jag skulle vilja se guvernörens min när han upptäcker att hans skatter har återbördats till folket. Belasco, banditgeneralen. Han har Maria. Fort, trapporna! Sara! Vi måste hoppa! Zorro! Ime! Nu, amigo! De kommer undan! Luko, skär av repet! Där är de! Sergeant, vi har inte tid med det här. General Belasco har tagit senorita Valena och generalguvernören. Ha, ett bra trick, Zorro. Men det fungerar inte med mig. Honom! Thank you.
Titta, vad de är rädda för att slåss med mig! Inte en skymt av Belasco. Han kommer tillbaka. Hur kan du vara så säker? Belasco vill bara två saker. Makt och pengar. Och bägge två finns här. Han kommer tillbaka och vi ska vänta. Guvernör, señorita, gör er hemma snadda. Det här kommer att vara ett hem för en tid, medan jag styr i Kalifornien. Jag protesterar. Vad ni ska göra är att skriva under det här. Men det här gör ju Juan Marcos till ny generalguvernör. Just det. Så, skriv under. Allting är klart. Jag går några män. Följer med er. Nej! Det skulle se misstänkt ut. Jag färdas ensam. Ring en Luco. Sen är jag på väg. Ja, general Belasco. General guvernör Juan Marcos. Generalguvernör Juan Marcos. Från och med nu tar ni order av mig. Hur vet jag att det här är riktigt? Jag tror nog att ni känner igen underskriften. Jag har också den officiella guvernörsringen. Den som har det är guvernör. Ni har rätt. Och om jag hade den skulle jag vara guvernör. Arrestera honom. Jag vet inte vem ni är, Don Marcos. Men nu är det jag som är generalguvernör. Kasta honom i fängelsehålan! Det såg inte ut som Belasco. Hans förklädnad är bra. Men det är han. Och han ska leda oss till Maria. Titta! Han har blivit arresterad. Då måste vi befria honom för att hitta Maria. Bra gjort, amigo. Snälla, signor, befria mig. Vi har inte tid att leka nu, general Belasco. Okej, Zorro. Jag ska betala dig ordentligt för din hjälp. Nej, du ska föra mig till kvinnan som ni tillfångatog. Vad som helst! Den där fegisen, Zorro. Om han bara en gång vågade möta mig som en man, så skulle jag bara få... Zorro? General Belasco? Ni kanske vill vara med, general? En utmärkt framstöd, Zorro. Jag antar att det är mig ni vill åt, Zorro. Kanske inte, sergeant. Godnatt, sergeant Gonzales.
Är du säker på att Velasco kommer att samarbeta? Ja, generalen och jag har en överenskommelse. Han för oss till Maria, sedan går vi skilda vägar. Det är vad du tror, Zorro. Er señorita är på andra sidan passet. Zorro, litar du på honom? Som på en huggorm. Det är därför jag lämnar ett spår som soldaterna kan följa. Soldaterna? Vi behöver dem ifall Velasco försöker lura oss. Marken är för hård. Håren syns inte längre. Men kapten! Tig! Vi lät både Zorro och den där Velasco komma undan hur lätt som helst. De var för många och de lurade mig. Om jag bara kunde få en gång till, kapten. Tyst! Vad är det där? Ett stycke av Zorros cape. Den här vägen. Vi måste flytta stenarna. Det har vi inte tid med. Velasco hinner undan. Det finns bara ett sätt. Det här. Kallar jag genväg. Hörde ni? De är inte långt före oss. Titta, en till! Vad är han ute efter? Zorro! Ursäkta förseningen, general. Ska vi fortsätta? Var är Maria? Titta. Kapten Ramon kommer att betala ett vackert pris för Zorro. Ta fast honom! Precis vad jag väntade mig av general Velasco. Amigo. Bakom dig, amigo. Solo!
precis lagom. Strunta i Zorro! Ta soldaterna! Jag vet ju inte vem jag slåss mot. Luko, hämta guvernören och flickan. Vi kan fortfarande håva in en lösensumma. Banditerna och soldaterna slåss med varann. Och har inte tid med oss. Låt oss hämta Maria och ge oss av. Det ser ut som om Belasco tänker göra likadant. Stigen! Zorro! Nu får vi se hur bra ni egentligen är, Zorro. Ni är snabb med värjan, Zorro. Precis som ni, general. Om du inte är var så ynklig. Vänta, Zorro! Stopp, Luko! Ni och er vän hanterar värjan mycket bra. Anslut er till mig så kan vi styra hela Kalifornien. Ni bryr er inte ett dugg om folket, Belasco. Bara om er egen makt. Men jag ska hålla min del av avtalet. Ni kan ge er av, eller så fortsätter vi. Luko! Okej, Zorro. Ni vinner. Zorro! Det blir fler tillfällen. De ser jag fram emot. Senorita, är ni skadad? Jag mår bra. Tack vare er, Zorro. Zorro, hur blir det med mig? Ni får allt vänta på era soldater. Det verkar som om det skulle dröja ett bra tag till. Min vän och jag har några ouppklarade affärer. Jag är rädd att vi måste skiljas för den här gången. Ja, står i skuld till er, Zorro. Adios, señorita Maria. Var försiktig, Zorro. Inte bara det att ni låter Belasco komma undan. Hans män kommer undan. Och Zorro kommer undan. Och nu det här! Kom in! Guvernör, jag har hört att ni blivit bortrövad. Kan det verkligen vara sant? Ja. Och jag kom tillbaka för att finna att Zorro har tagit skattepengarna. Så förfärlig. Men jag ser att han inte fick med sig kapten Ramons nya ring. Min ring, Ramon? Vad gör min ring på er hand? Jag bara passade den åt er, ers excellens. Den verkar ha fastnat. Alltid. Ni förlorar en månadslön på varje minut som den där ringen är kvar på er finger.
Förlåt mig, kapten. Jag hoppas att jag inte orsakat dig något besvär. Kom, Miguel. Vi måste ge oss av. Först allt prat om Zorro. Nu den här ringen. Det är alldeles för spännande för mig. En snötäckt bergskedja. Ordet för bergskedja på spanska är Sierra. Och snötäckt är Nevada. Det är därför det här kommer att kallas Sierra Nevada. De snötäckta bergen. Adios, amigos! Menar du verkligen, Maria, att ingen vet vem Zorro är? Jag sa ju det, Carlos. Han är en mystisk man. Han är fascinerande. Inser du att jag, din kusin, kommer att bli berömd? Mina berättelser om Zorro kommer att ges ut i Madrid och i Rom och i Paris, överallt. Alltså, stanna vagnen! Kusk, vad står på? Rånare, senorita. Antagligen utsänd av den skurken general Velasco. Ikväll har vi tur! De säger att pennan förmår mer än svärdet, men i det här fallet... Jag tror jag håller mig till pennan. Carlos, det är Zorro. Det där var fantastiskt, senor. Var kom ni ifrån? Jag råkade bara rida förbi och... aha! Era kuskar är inte någon större fara. Senorita. Senor, vi kunde inte göra något. Vi är Zorro. Hur kan vi tacka er? Genom att föra era passagerare i säkerhet till Los Angeles. Det är inte långt kvar nu. Jag kan knappt tro det. Han bara försvann. Vet du, Maria, Zorro sätter verkligen fart på min fantasi. Min också. Vad för slags man är den här Zorro? Någon som jag hoppas att jag aldrig behöver träffa. Hemska tack. Jag skulle i alla fall vilja träffa honom. Som jag har gjort, med svärdet. Ja, inte direkt. Jag har hört att ni är författare. Har jag möjligen läst någon av era böcker? Nej, jag tror inte. Jag menar, nej, inte än. Men mina berättelser om Zorro, de kom... Ni menar alltså att ni kan skriva om en man som ni inte känner? En man som gömmer sig bakom en mask? Ja, man behöver ju ha lite fantasi. Det här är vad man behöver, senor. Om jag tänkte skriva om någon, då
Då skulle jag vilja lära känna den personen. Att vara i hans kläder, så att säga. Snälla kapten, nog pratat om Zorro. Ska vi gå in? Det börjar bli lite kyligt. Mm, det gör vi. Vem är det? Det är jag, sergeant Gonzales. Vi ska betala er skatt. Min man är inte här. Ursäkter! Ursäkter! Betala! Och det är nu! Det är liknande någonting. Zorro! Jag kan knappt tro det. Jag har faktiskt fångat Zorro. Sergeant! Si, kapten. Här borta. Jag ensam avväpnade honom. Jag tvingade honom av sin häst. Jag gratulerar, sergeant. Jag ska personligen ge er en medalj. Och nu, senor Zorro, stunden är inne. Något som jag har väntat länge på. Snart får vi veta vem ni är. Ta av er mask. Jag ville veta hur det skulle kännas att vara Zorro. Varför tog ni inte av honom masken på en gång? Jag var så säker på att det var Zorro, kapten. Jag måste förlåt mig. Tig! Jag måste tänka. Ja, under tiden, kapten, så det börjar faktiskt bli lite sent. Kan jag gå? Nej, ni går ingenstans. Ni har attackerat mina soldater. Ni försökte råna dem. Ni stannar här i fängelset. Nej, jag protesterar. Ni kan inte göra så här. Jag förstår, kapten, att ni har fått en fin plan, eller hur? Just det. Jag vill att vi genast ska sprida ut att vi har fångat Zorro. Men det har vi inte. Inte den riktiga. Men det är bara Zorro som vet det. Och han kommer säkert att rädda denne oskyldige man. Kapitän, ni är ett geni. Jag vet. Jag personligen ska vakta det här fängelset. Och fortfarande får jag min medalj.
Padre, vakna. Miguel, du störde mig i min dröm. Maria och jag var på guvernörsbalen och... Det var underbart. Det låter trevligt, senor, men Zorro har blivit fängslad. Det är omöjligt. Diego. Maria, men vad i all världen gör du uppe? Så här dags på dygnet? Har du sett Carlos? Han red iväg förut och har inte kommit tillbaka. Jag är orolig. Så, kära du. Miguel, följ senoritan till hennes vagn. Och sen ska vi väcka upp ordningsmakten. Si, senor. Ordningsmakten. Tack, Diego. Ingen orsak, kära Maria. Jag är säker på att Carlos kommer till rätta. Frisk och kry. Eftersom jag är tillfångatagen, amigo, så det minsta jag kan göra är väl att befria mig själv. Och det minsta jag, Miguel, kan göra är väl att hjälpa dig. Så fort ni ser något, så slår ni larm. Tror ni verkligen att Zorro kommer, kapten? Säkert som amen i kyrkan. Kapitän Ramon kommer inte att tycka om det här. Ni, Gonzales, är åtminstone i säkerhet. Tack, senor Zorro. Ingen orsak, senor Zorro. Nu har jag er, Zorro. Äntligen. Ta ut honom härifrån. Thank you.
Blockera utgången! Hämta ett ljus! Fort! Är du blind? Det är jag! Till fängelsegården! Jag vill ha. Det var det. Var ska vi? Till din kusin Maria. Och jag hoppas att du stannar där. Bara tills jag återvänder till Spanien. För att skriva om er. Gången har vi er. Vi har den riktige Zorro. Min fälla fungerade. Ni kom för att befria Don Carlos ur fängelset. Precis som jag trodde att ni skulle göra. Men nu är det slut. Ni! Tack, kapten. För en mycket intressant kväll. Trevligt att ha dig här i Kalifornien, Carlos. Tack, Don Diego. Senor, skulle ni inte kunna skicka mig en av era berättelser om Zorro? Yes, det gör jag gärna, Miguel. Gracias. Och adios. Varför i all världen vill du läsa om Zorro? Vem vet? En dag kanske jag träffar honom. Och vet du vad? Jag slår vad om att han ser ut precis som du. Jag tror att jag har överlistat dem igen.
Det är nog därför folk kallar mig Zorro. På spanska betyder ordet Zorro räv. Tills vi ses igen. Hasta la vista! Gör halt! Sitt av! Vi vilar ett tag. Ah, där är det, serfant. Monterey! Guvernören blir nöjd när han får veta att vi har haft en lyckad resa. Fika det! Titta! Ett ståtligt chef från Spanien har redan kommit. Inte en Zorro vet att vi lämnade Los Angeles med alla skattpengarna. Va? Han vet inte allt. Zorro! Till er tjänst ännu en gång, kapten. Ta dem! Amigo, nu sticker vi. Nu är det äntligen slut med Zorro. Var är Zorro? Se dig omkring. Han måste vara här. Kapitän, ska kistan! Det där var en riktig åktur, min vän. Nu har vi mycket att göra. Och mycket pengar att ge tillbaka till folket. När hon sätter segel vid nästa högervatten, kapten, kommer jag att vara ombord. Medförande guld till Spaniens kung från hela Kalifornien. Utom Los Angeles. En sak som inte kunde hjälpas, excellens. Jag förutsätter, kapten, att när jag återvänder från Spanien kommer Zorro att vara historia. Guldskeppet som ska till Spanien. Ja, amigo. Men nu måste vi hitta på något sätt att... Titta! Lucia, piraten. Ja, och hon är lika intresserad av guldet som vi är. Vi följer efter. Hon är på väg till South Gulf. Oh boy, senor. Dragonfly är vad jag kallar ett skepp. Jo, amigo. Det är inte undra på att Lucia är fruktad av alla som seglar i de här vattnen. Amigos! Si, kapten! Galjonen seglar vid nästa högvatten. Ta med en lykta till klipporna och signalera när hon ger sig av. Si, kapten! För hon mycket guld. Så mycket att det förvånar mig att hon inte sjönk vid kajen. Om ni kämpar väl, hombres, så blir vi alla rika. Jag tror, amigo, att vi borde hjälpa henne. Det här blir en lätt match. Det är möjligt, men inte så som Lucia tänkt. Zorro! Ah.
gör du? Nu är det högvatten. Var är signalen? Ge mig min kikare. Inte där. Var någonstans? Ah, där är han. Signalen! Hissa segel och lätta ankar! Bra gjort! Vinden är frisk! Ti, kapten! Gör kanonerna klara! Gör klart för strid! Tempest, du vaktar vår vän här. Picaro och jag har lång väg att rida. Ha så trevligt, senor. Vakna! Vakna, allihop! Till South Gulf! Zorro behöver er. Ni måste slåss. Ni ska få tillbaka era pengar. Mot South Gulf. Får jag tala med er ett ögonblick, kapten? Naturligtvis, ers excellens. Med alla dessa lyktor brinnande, är inte skeppet då ett lätt byte för en piratkanon? I de här vattnen? Ingen skulle våga att anfalla en krigsare som jag. Det var skönt att höra. Men vi har ju alltid Lucia, förstås. En kvinnlig pirat. om ni ursäktar, ers excellens. Men det har jag inte ens funderat över. Faktum är ju att... Ni skulle säga... Vi blir anfallna! Hur vågar de? Gör klart för strid! Där går hennes stormast. Gör klart för bordning. Mestas, gör det klara, amigos. Gör klart för drabbning. Amigos. Spara inte mig! Jag tycker du verkar yngre än vanligt. Ja, min kapten. Det är tanken på rikedom. Du är annorlunda. Guld kan göra en man ung igen. Rädda mig! Det brinner! Jag tror, kapten, att vi har fått ett litet problem på halsen. Gå ombord på Dragonfly! Lossa enterhakarna! Jag stannar på mitt skepp, men inte jag. Följ efter dina män då! Vi närmar eftertanke. Vi måste ta henne tillbaka till viken innan hon sjunker. Annars kan vi förlora gulden. Men håll ordentlig utkik efter soldaterna. Ett brinnande skepp kan ses på långt håll. Jag tror inte mina ögon. Gonzales,
Gonzales, vakna! Ja, kapten. Titta där, mot havet. Galjonen har blivit anfallen. Hon brinner. Ja, kapten. Det kanske är en mardröm. Gonzales, vakna! Nu! Kapten, galjonen brinner! Och det är på grund av ett annat skepp. Antagligen Lucia. De är på väg mot land. Vi måste rädda guldet. Och generalguvernören! Ja, honom också. Väck upp, garnisonen! Si, kapten! Vakna! Allihop, vakna! Det är i alla fall inte Zorro inblandad i. Om jag har gissat rätt, serfant, så ska vi kunna fånga Lucia. Och om allt går väl, så Zorro. Si, kapitän. Och också rädda generalguvernören. Kan du inte sluta tjata om det? Sätt fart! All right! Ho-ha-ho! Var beredd att kapa förtöjningen! Hon kommer att ha brunnit ner till vattenytan innan hon når stranden. Och det gör det lättare att lasta av guldet. Si! Kapa! Skynda på med det där. Vi måste härifrån fort. Skynda på, amigos, skynda på. Bara en liten stund till, senor. Amigo! Befria honom! Lucia kommer att hänga dig för det här. Ja, så, verkligen? Haha, allt klart. Se själv. Precis lagom! Kapten Ramon kan knappast undgå att se det brinnande skeppet. Kom nu! Inte nu! Ute till havs ska vi dela bytet rättvist. Om ni någonsin kommer ut till havs... Kapten, de vann mig! Han tog min katt. I vilket syfte, Zorro? För att rädda skatten till folket, som den egentligen tillhör. Jaså? Men du är ensam. Var är resten av ditt folk? Till anfall! Lyd mitt råd, Lucia. Kalla tillbaka dina män. Och lämna guldet. Soldaterna kommer. Vi kan alla bli fast. Så. Gå ombord på mitt skepp. Vi kan fly tillsammans. Du och jag. Vi kan regera haven. Så kan det inte bli, Lucia. Det vet du. Ja. Jag antar det.
Amigo! Tillbaks till skeppet! Vi måste härifrån innan soldaterna kommer! Men kapten, guldet! En annan gång, amigo! Vi ses igen, Zorro! Och folkets vägnar tackar dig! Och nu föreslår jag att ni går ombord, kapten! Amigos, vámonos. De kommer undan. Sí, capitán. Men titta, de lämnade guldet. Ja, och Zorro sitter i fällan. Ta dem! Hur länge ska vi vänta? Tills de andra i säkerhet. Nu har jag er, Zorro. Bara för stunden. Adios, amigos! Gör någonting! Ursäkta, jag tror inte att... Vadå? Jag tror inte det är någon idé. Nåja, vi räddar i alla fall pengarna. Sales. Si, capitán. Hämta hästarna. Si, capitán. Capitán. Ja, sergeant. Vi lämnade hästarna där uppe och... Jag ska säga er, Don Diego. Jag tror inte mina fötter någonsin blir detsamma efter att ha gått tillbaka till Monterrey. Ja, det var för illa, sergeanten. Och ni säger att den här piraten, den här Lucia, var orsak till det? Ja, inte bara Lucia, utan Zorro också. Zorro? Ni sa inte att han var inblandad. Säg inte mer, ja. Aj. Gonzales, vi har ett års skatter att samla in igen. Kapitän, ja. Gracias, señor. Vi ses en annan gång. Kommer, kapitän. Jag kommer hem nu. Kommer. Miguel, påminn mig om att om ett år måste vi återvända till Monterrey. Si, señor. På spanska betyder ordet brisa en sval vind som blåser in från havet. Och därifrån kommer vårat ord bris, som den brisa eller bris som blåser här idag. Tills nästa gång. Adios, amigos.